Fotbollsvänner, varmt välkomna till Skåne Fotbollförbund och dagens webb-tv-sändning. Det har återigen blivit dags att genomföra en lottning i vårt distriktsmästerskap och denna dagens sista webb-sändning avser flickor 14, födda 2000. Vi är framme vid omgång 2 och det är alltså 4 stycken matcher som ska lottas. Det är en så kallad fri lottning där det enda som avgör är matchen till föregående omgång. Lag som har spelat borta får nu hemmamatch. Såvida inte båda lagen har spelat antingen hemma eller borta, då är det alltså först draget lag som får favör av hemmamatch. Vi börjar lottningen av de 4 kvartsfinalerna. Och vi börjar med match 1. Vellinge IF. Vellinge spelade hemmamatch i föregående runda. Vellinge ställs mot Eskilsminne IF. Eskilsminne spelade också hemma i omgång 1. Och då är det alltså först draget lag, Vellinge IF, som på hemmaplan tar emot Eskilsminne IF. Vi fortsätter med kvartsfinal nummer 2. IF Limhamn Bunkeflo spelade hemma i föregående omgång. Och de ställs mot Köpingebro IF som också vann föregående runda i en hemmamatch. Alltså IF Limhamn Bunkeflo, först draget lag, hemma mot Köpingebro IF. Kvartsfinal nummer 3. Kvarnby IK. Kvarnby spelade borta och får nu alltså hemmamatch. Kvarnby IK spelar på hemmaplan mot FC Rosengård. Kvarnby IK mot FC Rosengård. Och slutligen den fjärde och sista kvartsfinalen. Skabersjö IF. Skabersjö spelade hemma i omgång 1. Skabersjö ställs mot GIF Nike, också det är ett hemmalag från föregående runda. Alltså återigen först draget lag, Skabersjö IF hemma mot GIF Nike. Och då sammanfattar vi denna lottdragning med spelschemat som ser ut så här. Då är det så att matcherna här i omgång 2 är planerade att spelas onsdagen den 23 april. Det går bra att spela fram till söndagen den 27 april. Tävlingsenheten lägger nu upp matcherna i Fogis och uppdaterar vår hemsida och skickar i vanlig ordning information till alla berörda lag och föreningar. Med det så tackar vi för visat intresse och önskar er alla lycka till i tävlingsmatcherna. Tack ska ni ha!